bin ich schon wieder wie versprochen. Hallo, hallo erstmal. Ne? Also, die letzten 125. Jetzt werde ich wahrscheinlich bestimmt gleich unterbrochen. Dass es da wahrscheinlich bald Essen gibt. So, hoffen wir mal, dass das schneller geht. Ein paar Wörter raushauen. Und dann, oder ich blamiere mich wieder zu Tode. Da das ja die Dinge sind, wo ich nicht so gut bin. So, in Kris. In Kris. Die Wörter. Snö. Snö. På måndagar. Certain sure säker. Säker. To send off. Och svara i. Och visa ut. Ja. Yeah. Och visa ut. Armén. Armén. That's no one of your concern. Det gäller inte dig. Finns någon soppa? Finns det en bankomat? Det gäller inte dig. Okay. Det gäller inte dig. Sunshine. Solsken. Solsken. Sken. Att frysa. Och frysa. En överraskning. Ning. En överraskning. To clear up. Och klarna upp. Och klarna upp. To sit. Och gå och simma. Och sätta sig ner. Ja. Och sätta sig ner. Your wife is pregnant. Din fru är gravid. Vad nästan? Här där. Din fru är gravid. Often. Ofta. Ofta. What's your opinion? Vad tycker du om? Där. Vad tycker du? Vad tycker du? Som meningsordning om. My grandparents went to Africa when they were young. Mina morföräldrar åkte till Afrika när det var jord. Mina morföräldrar åkte till Afrika när de var unga. To sit. Att sitta. Och sitta. He's the player of the year. Hur gammal är han? Han är årets spelare. Ja. Han är årets spelare. Demokratisk. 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 Let's see. Numika. En so. En souvenir. Det är en risk of thunder. Det finns en risk om för Oscar. Ligger ett museum i närheten? Får jag fråga dig en sak? Det finns en risk för Oscar. Det finns en risk för Oscar. Ett steg. Ett steg. Ett instrument. Okay. En bas. En bas. En optika. Arktis. Antarktis. Antarktis. Arktis. Nej, Jesus. Antarktis. Så bas. This is the biggest stadium in Europe. Det här var ju världens succé. Nej. De här örhängena är min frus. Det här är Europas största idrottsarena. Ja. Det här är Europas största idrottsarena. My parents will retire in about 3 years. Min man sa, jag hoppas vi inte. Jag föreslår att du går och lägger dig nu. Mina föräldrar går i pension om ungefär 3 år. Ja. Mina föräldrar går i pension om ungefär 3 år. Jag lider. En ledare. To be doing something. Att hålla på att. Ja. Och hålla på. Play en spelare. En spelare. Att äga. Och äga.
Regn. En busstur. Alltså ett busstur. En busstur. Här hittade vi ett tågbevisen. Raincoat, en regnrock. En regnrock. En buffé. Vad riktigt. Populär. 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 Ich entschuldige mich immer noch für dieses Geräusch, aber naja. Att cykla. Och cykla. Det är immer irgendwas störendes hier von daher. We just fight a lot with my brother. Mina barn behöver inte. Vi brukade slåss jättemycket med min. Vi brukade slåss jättemycket med min bror. To lay down, to put down. Ligga ner. Och lämna tillbaka. Och äta ute. Och lägga ner. Lägga ner. Och lägga ner. I was buying his present when he walked into the shop. Ja. Höll på att köpa hans present när han kom in i affären. Jag höll på att köpa hans present när han kom in i affären. We are having dinner in the garden right now. Vi äter middag i trädgården just nu. Vi äter middag i trädgården just nu. To paint. Att måla. Och måla. This is a sjukdom. En sjukdom. Okej, så snittet. It is en. So I would love to hear that story again. Jag vill gärna höra den här historien igen. Ja. Jag vill gärna höra den här historien igen. Jag förklarar, man kan också höra den på en video. You'll get wet. Du blir våt. Ja. Du blir våt. A choke. Ett skärp. Ja, vi släpper resten. Ett. Skämt. Ah. Ett skämt. Ah. Ett skämt. Okej, det wusste ich jetzt nicht. Ich wusste, dass es wie es klingt so ungefähr. En gitarr. Gitarr. En gitarr. This is the match of the century. Det här är århundradets match. Ja. Det här är århundradets match. Choke. Ett skämt. Ett skämt. Moonlight. Månsken. Månsken. We always used to go to America, but not anymore. Vi brukade alltid åka till USA, men inte nu längre. Vi brukade alltid åka till USA, men inte nu längre. En väderleksrapport. Wetterspielrapport. Fog. Dim. Dimma. Oh, es dimma, okej. Okay. Debatt. En debatt. En debatt. En ryggsäck. En ryggsäck.
När är nästa val? Am 14. Oktober. Ja, ich bin aus Bayern, es ist am 14. Oktober. Always read the weather forecast. Da ist alltid väderleksrapporten. Läs alltid väderleksrapporten. I promise, ett löfte. Ett löfte? Det har man sett. Västerut. Västerut. I got scared, I got so scared, I dropped my ice cream. Jag blev så rädd så jag tappade mitt glas. Jag blev så rädd så att jag tappade min glas. We went to a nice hotel by the sea. Hon har på sig en röd klänning ibland. Vi åkte till ett trevligt hotell vid havet. Vi åkte till ett trevligt hotell vid havet. I didn't bring my toothbrush. Jag tog inte med min tandborste. Jag tog inte med mig tandborsten. There is a chance that the sun will shine in Scotland. Antingen älskar man det eller så. Idag är det måndag, så imorgon. Det finns en chans att solen skiner i Skottland. Det finns en chans att solen skiner i Skottland. En djungel. Djungel. En djungel. Jag kan ta sen faktiskt. Att stanna. Stanna. Att stoppa. Att stå. Och stå. Norrut. A healthcare system. Ett sjukvårdssystem. Ett sjukvårdssystem. The next election is in 2 years. Vi är på väg till berget. Nästa val är om 2 år. Ja. Nästa val är om 2 år. Att lyssna. Och lyssna. En regnskog. En risk. En risk. Ni bostar med mig eller drön, ni var nog den första regnfolgen. Det är maybe rain out west. Det blir regn västerut. Det blir regn västerut. Nature, natur. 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 Religion. Religion. De där. Åh, oh, jag fryktes. Foreign. Åh, det är foreign. Friend. Vad är det? Främmande. Främmande, okej. Okay. Klingt ju främd. Hade jag med dig ikväll. Främmande. Främmande. En skog. En skog. En chans. En chans. Chans. Att vakna. Och vakna. And do you think the prime minister is reliable? Den är 10-2. Vad är du intresserad av? Tror du statsministern är pålitlig? Tror du statsministern är pålitlig? This year the conservative party we get better results. I år kommer Moderaterna att få bättre resultat. I år kommer Moderaterna att få ett bättre resultat. Alltså resultat, ja. Att tappa. Och tappa. Alltså hjärtinfarkt. En hjärtinfarkt? En bild. En foto. Ett bild. Foto. Ett foto. Ett foto. Foreign, främmande.
främmande. En sovväska? En sovsäck? En sovsäck. Religion is an important topic. Religion är ett viktigt ämne. Ja. Religion är ett viktigt ämne. Ja klar, religion ist wichtig. Damit die Leute was zu tun haben, aber da ja, ich bin jetzt nicht so religiös. Wobei ich sagen muss, ich bin katholisch erzogen. Bei mir steht auch drin, dass ich katholisch bin, ja, römisch-katholisch. Glauben tue ich aber nicht wirklich dann. Applaud in et Moln. Et Moln. I think option opinion polls are often unreliable. Jag tror opinionsundersök ofta är opålitliga. Jag tror opinionsundersökningar ofta är opålitliga. Att hålla. Och hålla. I success to lowering taxes. Jag tror just success lowering taxes. Jag föreslår en sänkning av skatterna. Jag föreslår en sänkning av skatterna. Att gråta. Och gråta. Ett system. Ett system. If he doesn't bring his umbrella, he will get soaked. Var snäll och visa oss inte. Jag tycker om drama, men jag tycker bättre om man inte tar med sitt paraply blir han genomblöt. Om man inte tar med sitt paraply blir han genomblöt. Ich mag das Wort paraply. Österut. Österut. It'll probably clear up down south. Det klarar nog upp söderut. Det klarar nog upp söderut. The parts about the economy makes the social democrats nervous. Det är bara som det är. Den som väntar på något gott. Debatter om ekonomin gör socialdemokraterna nervösa. Debatter om ekonomin gör socialdemokraterna nervösa. To be hot att vara varm. Och vara varm. Ett parlament. Sannolikt. Plötsligt. Plötsligt. He was a little bit disappointed. Han tycker om kaffe. Hur gammal är han? Han var lite besviken. Yeah. Han var lite besviken. Cloudy. Molnigt. Molnigt. Var nicht so schlecht, sondern jetzt die letzten Wörter. Wie viele haben wir denn noch? Ja, ein paar. 27? 25. Ja, ich habe jetzt nicht gerechnet, ich habe einfach nur geraten. Ja, also. Das hätte man noch 127 gewesen. A few. Utsikt. En Utsikt. Vorgehen. Dimmigt. Surprise. Överraskad. Överraskad. Just nu. Just nu. In. In. Det som jag har en egen video på. För det som är pålitlig. Pålitlig. Och välja. Get me snow this evening. Ja, det som är det. Det känner jag inte igen. Smörter snö. Det kan bli snö ikväll. Det kan bli snö ikväll. Kvörsne. Otur. En opinion på en opinionsundersökning. En opinionsundersökning.
Vi kunde välja och vraka mellan hotellen. Vi kunde välja och vraka mellan hotellen. Das ist auch was, was ich nicht einfach auswendig wüsste. Suddenly I've got scared. Plötsligt blev jag väldigt rädd. Plötsligt blev jag väldigt rädd. Wind. Wind. An experience, an upplevande. Experience. Upplevelse. En upplevelse. Mm, här känns riktigt. En domare. En domare. Kommunistisk. Kommunistisk. Att sluta. Och sluta. Pick and choose. Och välja och vraka. Ja. Och välja och vraka. En tandborste. En tandborste. Blixt. En kandidat. En kandidat. Rövöppning. Försäljning. Forsränning. Scheiße. Nicht mit Ö. Forsränning. Forsränning. Falsch. Falsch. Gemerkt. En storm. En storm. Komplett helt. Completely. Helst. Klart. Alldeles. Remote, avlägsen. Avlägsen. River rafting, forsränning. Forsränning. Completely, alldeles. Alldeles. Så, nej, gar nicht so schlecht. Mal gucken, vielleicht sind sie jetzt wieder unter 50. Also, vielleicht sind sie noch unter 50 oder über 50. Ich hoffe, es sind unter 50. Das ist mir jetzt peinlich. Nein, wird nicht peinlich. Irgendwann weiß ich das dann auch. Irgendwann kann ich es mir merken. Ja, es sind unter 50. Zwar nicht so viel, aber naja. Es tut mir leid, dass das Geräusch jetzt so laut ist. Das Gute ist, ich beende jetzt eh. Von daher, tschüss!